Ja, därför välkommen till dagens presskonferens efter dagens match. Och vi börjar med Brommapojkarnas Stefan Billborn. Ja, det var en svängig match. I första halvlek tycker vi har några bra chanser, men samtidigt kommer Mjällby ner till vår kortlinje vid ett flertal gånger och spelar vi i princip förbi vårt mål. Där vi kommer undan med, jag vet inte, Guds försyn eller andra hans i alla fall. Tycker de spelar egentligen igenom oss alldeles enkelt. I andra tycker jag att vi vågar hålla lite mer bollen, vi blir lite mer kompakta samtidigt som att de blir lite mer ängsliga, lite mer utspridda. Vi gör ett fint mål. Ja, och sen är det klart att det som det ser ut. Tycker inte de orkar göra någon riktig forcering heller, mer än att de får de här inläggsvisparkerna på slutet. Och det är klart, det är inte så lätt när man är i den situationen heller. Att man helt plötsligt så... Vi är ett lag som man ska slå, så att det kanske är så konstigt att det blir lite låst. Ja, då är det Mjällbys Anders Lindroth. Ja, tycker vi i första halvlek skapar så pass mycket så vi borde kunnat gjort något mål. Utan tvekan, vi kommer fram och har chansen. Löken har ett jätteläge in på nick och vi har några bollar där vi kommer ner till kortlinjen och spelar in och den rinner rätt igenom. Hela vägen förbi deras mål utan vi är där och hugger. Andra halvlek blev ju precis som vi inte ville ha den. Vi är väldigt krystade. Vi har inte tillräckligt mycket vapen för att öppna upp Brommapojkarna. Det räcker inte bara med att komma ner på kanten och slå ett inlägg när man inte vinner dem. Utan man måste ha mycket, mycket mer anfallsvapen. Sex man på linje där, det utan rörelse, det gör det så jäkla lätt för Brommapojkarna att försvara sig. Så att mer fantasi krävs. Ganska typiskt Mjällby när de måste föra en match, tyvärr. Ja, då kör vi frågor om det är någon som har det. En spelare som Bonzo som kommer in ganska sent tar ju ändå initiativ. Inga funderingar på att plocka in honom ännu tidigare? Ja, det hade vi väl egentligen. Hade väl andra funderingar att vi plockat in Joel redan i halvlek egentligen och så vidare. Men det tas initiativ, men tittar du på statistiken så har inte Bonzo gjort en enda poäng. Det räcker inte bara se bra ut mitt ute på plan. Det måste hända något i boxarna också. Så enkelt är det. Ja. Någon mer fråga? Vänta, Kjolik fjärde varning. Det var det. Han är väl avstängd. Tredje var det va? Tredje och fjärde. Jag förmodar han är avstängd där. Ja. Den här varningen så är det nöjd igen. Jo, det var det ju. I och för sig, men... Så är det i stridens hetta. Mm. Någon mer fråga? Nej. Ivanovski var inte med då. Vad var den detta? Ivanovski var hjärnskakning. Det var så sviter efter en hjärnskakning. Är det en svårare situation när det är en måste-match för er att ni ska vinna den här tycker då omgivningen? Ja, man måste ju lära sig spela under press. Det håller inte bara att skylla på. Det är svårare och det är svårare. Jag menar, vi är allsvenska fotbollsspelare. Det kommer sådana här matcher man måste vinna. Och kan man inte hantera den pressen så är det ju inte bra. Definitivt inte. Det kommer ju tre till sådana nu. Ska vi uppträda lika krampaktigt i dem så är vi över allsvenskan. Vad kan du göra för att... Ja. Hjälpa den situationen då? Ja, dels för dem till att börja jobba med lite mer anfallsvapen. Vi såg till exempel inte ett enda försök att spela ett vägspel igenom deras backlinje eller rejäla löpningar för att ta isär, skapa någonting till någon annan och så vidare. Utan det blev ut på kanterna så kom de här antingen lågt inlägg eller för högt inlägg. Måste hitta fler sådana vapen och våga. Det är 14 dagar långt uppåt. Kommer det bra till nu för att samla kraft och lära om? Ja, det gör det ju definitivt. Här har vi två förluster på rad nu och det är inte bra i det läget vi är i, utan vi behöver poäng. Nu får vi ladda ordentligt här till Åtvidaberg borta som är nästa match. Så
Så är det i fotboll, man förlorar. Då är det bara att försöka upp på hästen igen och jobba vidare. Vi kan inte lägga oss ner och tycka synd om oss själva, utan här gäller det kriget. Jag upplevde att Chippen var lite hämmad. Han var ju lindad, rätt kort lindad, såg det ut som. Han tog inte de här offensiva... Nej, det var också en sak vi diskuterade, om vi skulle ta ut honom eller vem vi skulle ta ut egentligen. Det var väl en hel del vi kunde. Var det hans val själv att spela eller? Idag? Ja. Ja, han sa han var frisk så. Att det inte kändes någonting så det var lite svårt att vara. Och det var inte ta ut honom. Men tyckte du också att han var hemma? Jag tyckte stundtals så gjorde han det bra, men sen så blev han försiktig, men det har sett ut så i varje match nästan. Ja, någon mer fråga? Nej, då tackar vi för idag. Det är bra, tack. Jajamän.